huvudet. Valet att vara nummer 6. Du har haft några år av utveckling. I år är året du ska ta plats. Första säsongen lider mot sitt slut. Hur känns det? Det känns bra. Så som du sa precis, att jag har varit här ett tag. Jag har inte spelat så mycket. Jag kanske har 15 allsvenska matcher på benen. Knappt det. Och nu ska jag ta en plats och visa vad jag går för. Jag har varit på semester ett tag och kom hem här och var ute och fika med Flavio och Jorge. Och då sa de att håll ögonen på Attaf, han kommer bli hur bra som helst. Det stämmer. Det är bra! Det stämmer. Det får vi se. Hur är det med självförtroendet? Man behöver det som mittback. Jag har alltid självförtroende på topp. Oavsett vad som händer så vet jag vad jag går för. Och det är inget jag tvekar aldrig på mig själv. Jag kan en dålig match. Och fortfarande jag vet vad jag går för. Det bara upp till mig att visa det. December, januari, då var du på väg bort. Ja, det var det. Det var lite tveksamheter om jag behövde speltid framförallt. Och jag hade inte pratat med AIK innan. Jag hade ett möte med AIK efter jag varit iväg och besökt lite klubbar. Och då sa de att de vill gärna ha mig kvar och att de vill satsa på mig. Då är det ingen tvekan om att jag stannar kvar. Det var alltså speltid, det är inte det att du inte trivs i AIK? Nej, absolut inte. Det är speltid. Jag känner att jag är 24 år och jag känner att jag är för bra att sitta på bänken enligt mycket också. Och det känner jag själv också. Det är ingenting. Jag trivs jättebra i AIK. Och det var bara speltiden som var tvekad. Det var det som var grejen. Du, Josh Højfeldt, en underbar individ, populär bland fansen, lämnar. Och nu får du ta hans plats. Är det svårt att axla hans roll? Eller är det Valid Atta är Valid Atta och Højfeldt är Højfeldt? Precis, det är så det är. Jag tycker att han är alltså bästa mittback. Helt klart. Han har gjort en fantastisk säsong på första året redan. Men nu är det... Jag var latta, precis så som du sa. Och jag ska spela så som jag har spelat. Och det är bara visa vad jag går för. Liksom. Det är bara kul. Ansvar och utmaning också. Så det är AIK, det är så. Hur hanterar du mentalt när du sitter och tänker själv? Ansvar säger du. Men det är ett jävla äventyr då. Det är försvarande mästarna, ni ska in i Champions League sen. Och det är ett fantastiskt år framför dig. Och du är nog antagligen helt ordinarie hela säsongen. Ja, jag ser väldigt mycket fram emot den säsongen. Och jag hoppas att vi kan göra bra ifrån oss, att vi står upp bra mot alla lag och att vi tar hem det igen. Att vi kommer så långt som möjligt i Europa också. Vi har kvalitet i laget, vi har många duktiga spelare som behöver lite speltid och får de det så kan det bli riktigt bra tycker jag. Säsongen är slut imorgon. Hur har försäsongen varit i år? För min egen del eller för lag? Allmänt. Det har varit bra. Det har inte varit så många matcher. Försäsongen har varit kort i allmänhet, tycker jag. Eftersom VM, eller säsongen började tidigt. Men det har varit bra, tycker jag. Nu är säsongen drar igång nu. Och vi ser fram emot det. Konstigt att köra igång säsongen när det är varje vinter utanför. Ja, jag vet inte hur Råsunda ser ut, men jag kan tänka mig att det ser inte bra ut. Bojan håller på att leka med Karl. Ja, som vanligt. Vi ser fram emot, alltså jag såg dig i Elfsborg. Jag tror det var då jag vaknade till och såg att fast den här killen kan bli hur bra som helst. Och nu är det upp till dig att visa hur bra du verkligen kan bli. Ja, absolut. Så som min grej är att jag behöver lite matcher i mig för att komma in i det. När jag väl kommer in i det, då kan det bli riktigt bra. Men jag behöver lite tid. Du får lite tid då. Tack så mycket. Lycka till, Val. Tack så mycket, Charles. Bra.